Hej och välkomna till TV-Arken och ett samtalsprogram med vår pastor Gunnar Bergling. Välkommen hit, Gunnar. Tack. Idag ska vi prata om frästelser och prövningar. Ja. Mm, det är ju så att Vi alla kan ju stöta på det då och då, men Exakt. det är viktigt att hitta en väg ut ur det, att finna Guds väg ut ur prövningen och frestelsen. Ja. Mm. Och vi, har, vi har ett bibelställe här som säkert många har läst och, och träffat på. Och, och, men som... Jag tänkte att vi bara skulle stanna lite grann, för att vi liksom får ut det mesta ur det här. Ja, det mesta, eller mycket mer av att man stannar. Och det är från det första Korinthierbrevet, tionde kapitlet och trettonde versen. Om att det, vi allihopa liksom sitter i samma båt, kan vi säga. Alltså vi drabbas av och prövningar, och utmaningar och lockelser som... Är, som egentligen har ett mål som är av ondo, alltså ska vi säga, som försöker förstöra livet för oss på olika vis, om det får liksom fäste. Och då står det här i den här versen att ingen annan frästelse har drabbat er än vad människor får möta. Gud är trofast. Han ska inte tillåta att ni frästas över er förmåga utan när frestelsen kommer så ska han också bereda en utväg så att ni kan härda ut. Mm. Och det, här är ju liksom, det hamnar om ett jättetråkigt ämne på ett sätt så är det ju liksom ett en väldigt trösterikt ord. Alltså det, här man kan säga, det, här, det här är precis en sån sak som man gärna vill höra mm. när man råkar ut för saker och ting, istället för att man liksom bara tänker att det, ja, får jag ge upp. Nej, men liksom, varför ska jag drabbas av det här? Och, och jag, det är alltid, alltid är det jag som hamnar... och alltid är det jag. Men, men, men Gud säger det är det inte alls, utan det, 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 det är allihopa. Alla ni människor får möta olika typer av frestelser och prövningar. och Det är eh, sånt som drabbar alla, och utan eh, åtskillnad. Man är inte liksom särskilt dålig eller hemsk eller, eller någonting sånt här för att man råkar ut för det här utan det här är någonting som är ett resultat av vad, vad fienden sysslar med. Han mm. skjuter vilt sina pilar kan man säga åt alla håll för att se liksom, ja, om det träffar någon. Och om och det träffar, hör, hör man av. Så att, Tror du att det är vanligt att man, att man alltså ofta drabbas av samma typ av frestelser? Ja, det är vanligt. Mm. Att man, att man, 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 man har eh, ofta vissa svaga sak, sidor, sidor liksom i, i sin person. Eller, eller, eller man är svag för vissa saker. Man har brister som man går omkring och bär på. Och därför så, så blir man ofta attackerar just i de områdena för att det, om möjligt liksom, få, få en att ge upp. kan mm. man säga. Så att, han försöker oskadegöra de kristna så att de inte ska utföra sin mm. uppgift. Och det, det tror jag. Och Sen så återkommer man. Man kan känna liksom att man, man hamnar i det här igen, alltså, igen och igen. Mm. Så man, blir liksom, man, tycker att, man tycker att det är liksom hopplöst. Va? Eh, över det därför att det återkommer. Och så tycker man att eh, blir man väldigt arg på sig själv och, och eh, på sina misslyckanden. Liksom, mm. att, va, oh, varför, och och jag, varför håller jag igen? Varför händer det här igen mig? Men alla har sina, även om de inte har samma, så har de liksom sina sa, sidor och, och svagheter och, och, och eh, så att säga, situationer där de, där de tenderar till att liksom, komma under dem. Mm. Och, och, och dras iväg utav det fastän det, det, det egentligen liksom är någonting som de kan övervinna. Och Gud vill liksom att man ska komma på det här att om man lär sig liksom att vända sig till Gud, så kommer man att kunna övervinna även i de här situationer mm. har många samlade erfarenheter av misslyckande. Mm. Jag minns när jag själv började bibelskolan för, för många år sedan, ja. hur jag just fick, fick en uppenbarelse om Guds ord. För Jag har ju varit kristen, men jag hade inte förstått att Guds ord är verkligen levande och verksamt. Mm. Mm. Och att man ber om, om Guds ord i en situation och kan mm. liksom tala ut det och proklamera ut det. Det kan ju vara en väg ja, ut. Mm. Det är en, en uppenbarelse som är mm. otroligt viktig. Liksom, för att, för att, för då börjar man tänka så här ja det här, det här är inte bara liksom en, liksom en bok som berättar om någonting som har varit eller någonting så, utan det här är en handbok. Mm. Det vill säga, Det Hur gör man i den här, den här situationen? Och så slår man slår upp, så, så hittar man liksom bibelställen och så samlar man så småningom på bibelställen så man har massa med bibelställen för mm. olika situationer. Och när man då vet att man till exempel har vissa bestämda svagheter och brister eller så där i sitt liv som, som gör att man blir attackerad just där. Samlar man på sådana bibelord och sen bombarderar man fienden liksom mm, tillbaka när han sätter igång med det här, inom det här området, och så, så kan man vinna segrar här. Så man trodde nästan att det var rent omöjligt att göra det, men det är därför att man bara försökt egen kraft. Mm. Men så fort man liksom kom på det här ja, det här ger Gud mig en, en arsenal liksom av, av vapen som jag kan använda mot mm. fienden, att så kommer jag bli, plötsligt bli, komma över och inte under. Mm. Och vi hade ju såna här listor. Jag vet inte, jag tror att... Nästan, om, jag, om jag fick med den där. Jag hade en sån här... Alltså dök, den dök upp igen. Jag tänkte det här är fantastiskt. Den där, den där, den där lappen... Är, där har vi den. Den här, va. Troshjälpen heter den. Den har jag aldrig sett. Men mm. och, och, ja, den finns nere i nu då, eller bokhandeln. Som vi säger. Där, där är det då mängder med olika områden. Och alltså om, som, för att utveckla sin tro står det... Liksom för att, sånt som man bekänner dagligen. Vad jag är i Kristus, vad, vad, Kristus, vad jag äger i Kristus och eh, vad jag kan göra i Kristus, och, mm. och, och så vidare. Och så för ekonomiska behov, och för visdom för, eh, och, och för att bli av med fruktan. Och, Det är fantastiskt. Och, du och, får hålla och, upp så, den där inför kameran. Den här, den här alltså... <laughs> den, den kom ju med Jim Caseman. Han var en av de första trosförkunnarna som vi fick in här då trosrörelsen började. Och, eh, och På baksidan så finns det mängder då med bibelord som, man kan ha, som är lika såna här brukbara. bibelord. Eh, väldigt, alltså den här läser vi upp och ner. Alltså jag jag, jag bekänner mig till den här varenda dag. Och Alla satt och bekände sig till den. Liksom, så här. Mm. Jag kommer ihåg liksom, vi hade en, en kille som skulle köra bil liksom, när vi skulle iväg på möten. Och så. Han hade den här uppklistrad liksom, på rutan. Mm. Så här. Satt, han satt och bekände det här medan han körde bil. Och vi sa, sluta med det där, gör det någon annanstans. Det är, det är livsfarligt. lite nervös. Ja, men det var liksom det här, man, vi var så... Vi var så otroligt tagna av det här att bibelordet var en liksom mm. fungerande verklighet mm. som, man kunde, som man kunde strida med. Det är gott om sådana där bibelord. Vi, man plockar ihop det där och samlar sina egna också. Så här på olika sätt. Men man kan ha, få lite hjälp att hitta mm. dem ibland. Med, med att ja, Det var bra att du hade den. Så att det, det här, när det står nu då här att det, vi behöver veta att vi är, det är inte är unikt med oss att vi blir attackerade liksom, eller, eller frestade på olika sätt liksom att, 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 att synda eller att förstöra våra liv eller att göra felaktiga val och såna där saker. Utan det händer alla människor. Mm. Och då är det bara frågan om vad, vad blir konsekvenserna under den här attacken? Mm. Alltså, ger vi oss då? eller... Liksom Börjar vi rikta alla anklagelserna mot oss själva, som många, många gör... Då. Så här, så här, får jag, är jag attackerad då är jag liksom en särskilt misslyckad människa. Dålig på alla sätt. Då sätter jag igång och liksom hackar ner mig själv. Så, så man gör liksom gemensam sak med djävulen va? för att liksom mm. förstöra och bryta ner ens, ens liv, Istället för att man står emot honom och se till att han, hans lögner och hans liksom, äh, agerande inte blir... Liksom, det är inte jag som har valt att bli attackerad, det är han. som attackerar mig. Mm. Men alltså, och, och Jag står emot mig, och så måste jag bygga upp mig sen på det här området mm. där, jag, där jag har kunnat bli sårbar. Det står Stå emot ja. djävulen, så ska han fly. bort ifrån Ja mig. visst, mm. Och då när du vet det, så det kanske du står emot honom. Mm. Alltså, jag säger kanske, därför att det är inte säkert att du kommer ihåg det. just då. Men om ju mer du har bekänt mm. dig till den där bibelversen desto mer så, så kommer den vara närvarande mm. även när du blir attackerad. Annars är det så att man får attacken, tappar bort allting, alla bibelverser, allting, man kommer inte ihåg någonting, mm. utom det att det, du blir attackerad och det är väl antagligen mitt fel, tänker man. Men hur tänker du då, Gunnar? Jag tänker att du har ju gått länge med Gud. Och jo. Du... Du är en mogen kristen man och ett föredöme för många. Men du blir ju säkert också prövad och Jo, ja, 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 just det är klart. Tycker du att det är lättare idag att möta det än tidigare eller? Känner du att du liksom utvecklas på det området? Ja, alltså på vissa, vissa områden blir det ju så att man successivt liksom på något sätt får tag i situationen och, och har hunnit bygga upp sig på det området, med Guds sanningar och så där och, och är snabbare att komma till det, att man står emot det. På andra områden så är det ju så att det kommer, alltså det kommer nya områden också, kan man säga. Därför att det, Fienden letar efter det där. Han går kring som ett och mm. ser efter vem man kan uppsluka. Så, och när han skjuter sina pilar, så skjuter han ju liksom i högar med pilar. Och, och Ett, det och så är det som att det, det har uppstått någon lucka, någon liksom sårbarhet på ett område, kanske ett nytt område i livet som man inte haft något större, större sårbarhet tidigare. Så Plötsligt så finns den där. Mm. Och då är, När man blir träffad av det här så, blir man, så, så är man där igen. Alltså, att man måste liksom reagera rätt och stå emot och använda mm. sig av vapnen. Jag tror inte att så, så länge vi lever, här på jorden att vi, att vi blir utan den här typen av attacker. Fast områdena som man attackeras på är lite olika. Mm. Alltså, en del är liksom era, Först, första fasens anfallsområden. Liksom, mm. då och så. Men sen så börjar det bli andra. Och ibland blir de liksom lite mer fina eh, typer av områden. så att det, det, det är, Om du vet så här man tänker att, att eh, varför, varför, ska, varför, ska, varför ska jag liksom bli attackerad på det här området liksom, när andra inte blir det? Mm. Och då, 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 man tänker, då, då kanske andra har slutat att bli attackerade på det området. Därför det har de redan stridit ut sin kamp med och blivit medvetna om och så byggt upp en mur mm. av skydd. och sådär. Men de har andra områdena som, mm. det, som jag inte känner till där de blir liksom bombarderade. Men sen tror jag också, precis som du sa tidigare att han vet ju, djävulen vet ju om våra svagheter. Ja. Och vi har ju olika svagheter. Ja, vi har så att, ja. Och, de, och, de, och de kommer också i olika tider under livets lopp så att säga. Mm. Så att det, det, i vissa åldrar har man vissa typer av svagheter och i andra åldrar så har man andra. Så att det liksom, det, det, det varierar liksom. Men det här, jag, jag tycker att när jag läser den här nu då, så tänker jag så här, för det första liksom det här alltså är det ju det här varför varför blir just jag liksom frestad, och varför får jag just prövningar på de här områdena? Eller här? Mm. Så, och, och då är det så att det, det får alla människor, alltså, förr eller senare, eller mm. attackerade. Men det som man behöver veta då, det första är det här att Gud är trofast. Så att, ja, det vill säga att han, han kommer att hjälpa mig. Det vill säga att han står på min sida, inte på djävulens sida. Det är inte så här att jag, och nu attackerar djävulen mig och Det beror på att jag har varit en dålig människa. och Och jag har inte skött mig liksom och så. mig och Därför attackerar han mig. Och, och, och Gud håller med honom om att jag är dålig. Så att, jag menar, så att anklagelsen mm. kommer liksom både från Gud och sen är det djävulen. som mm. attackerar mig. Och då, liksom, då är jag besegrad. Det finns Ingen som är för mig, alla är emot mig. Va? Men, men det här är så att så Gud är trofast. Han ska inte tillåta att du frestas över din förmåga. Det är, ett, det är ett evangelium. Alltså. Det, är det är fantastiskt, fantastiskt. härligt. Mm. Alltså, då, så. Mm. Då betyder det att jag kommer inte jag behöver inte tänka nu kommer jag bli besegrad. Mm. utan Jag kan tänka att jag kommer att det. Därför att jag känner hopp liksom mm. inför den här eh, situationen som jag hamnat i istället för, istället för att känna uppgivenhet. Och Sen står det att utan när kommer så, så, så ska han bereda en utväg. När jag tänker, ser på det så tänker jag att, liksom att nu, nu är han aktiverad in i den här situationen. Mm. Nu tänker han bereda en utväg åt mig. Så jag kan bedja och fråga honom. var är utvägen? Mm. Men Hur kan man få tag på den här utvägen? Då? Ja, man, genom, alltså man måste bedja. Mm. Alltså man, man kommer in i bön. Alltså, alltså Gud är trofast och han lovar sig att, att jag inte ska bli frestad över min förmåga. Så Jag behöver inte oroa mig för hur det här ska liksom gå. nu. Då. Utan det, och, så, och så bereder han eh, en utväg. Och då den där Att han bereder utvägen det betyder det att nu har han gjort det, så nu är den klar. Mm. Och så har jag den där kallelsen att jag ska gå in i förberedda gärningar. Här, utvägen är en, en beredd gärning mm. som, som kommer från Gud. Va? Och så Ska jag gå in i den? Så Då måste jag fråga Herren, var är utvägen som du ger mig? Mm. Men jag tänker ja. så här att Det kan ju vara så att när man är frestad eller prövad och precis som du säger, så tänker man att varför ska det här hända mig? Och vad ja. är och Att man kanske drar sig undan också sin ja. församling och, och kristna vänner. Och, men det är väl ja, ja. också en, en viktig bit att hålla sig mitt i, liksom för att, jag tänker att bli, bli ja. uppmuntrad att, att hitta den här utvägen och ja, bli visst. stärkt i det. Just det, och Därför menar jag att mena, en, en sån här bibelvers det, den tillhör de där verserna som man egentligen ska liksom stoppa på sig och ha i sig. Liksom på något vis. Alltså Man ska helst, helst liksom hålla på med den så, och memorera den så att den finns där hela tiden, så att man har, så sträckan till den är kort. Mm. Det hinner inte hända så mycket eländigt om, om, om bara den här sträckan är kort. Så att därför så, äh, det här med att, att, han, att han ska liksom bereda en utväg, äh, det måste jag ha, ha nära till. Mm. Så att inte jag bara, bara tänker på att nu ska jag liksom, äh, liksom döma mig själv och förkasta mig själv och, och ge upp och allt på det. Utan jag tänker på att vad gör han nu då för någonting? För det är det som avgör hur mitt liv blir. I alla de här situationerna ser det så här. Vad gör nu Gud när jag har hamnat i det här läget? Och, så. och jag vänder mig till honom och då står det att liksom om, om, om honom att han bereder en utväg och han tänker inte tillåta att jag kommer att bli besegrad av den här situationen. Mm. Så fast den frestelsen finns där liksom, och den har satt igång för fullt liksom, och, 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 och ne, krigar ner mig, så, så, så säger Gud jag tänker inte låta det här eh, sluta med att du blir besegrad. Mm. Då, då, då är nästa del då, så här, Var är utvägen? Och, eh, han kommer att visa utvägen. Och under tiden eh, så, så eh, kommer du att härda ut. Det vill mm. säga, att om det nu tar en, en, en tid så innan, innan den här utvägen blir synlig för dig när du ber om den och söker den liksom, i ordet liksom, och söker för, om, hur, hur det, vad Herren ger för den liksom, impulser i din ande, så, så kommer du att härda ut under det här bombardemanget, för du sitter inne med så många, mycket kunskap om vad Gud har både gjort och tänker göra, mm. så att du sitter inte där och är livrädd. Utan du tänker helt enkelt så här... Nu är det bara en tidsfråga innan jag fångar Sim. upp det där mm. som är Herrens utväg för mig, mm. och jag härdar ut under tiden. Så att det, det inte, du slutar med att ställa den här frågan ja men när kommer det den här nu utvägen Alltså det här också, man, vi har olika typer av inkörda mönster av, av självplågeri mm. som vi säger, vi plågar oss med att ja, hur, det här det får inte dröja för länge hur, ska, hur länge ska jag vänta? Ska jag vänta så här länge? Ska jag vänta så där länge? Det kan, kan det ta år det kan, och, och allt vad det vad man kan hitta på för någonting, bara för att det ska bli ohärdigt. Men han säger här, att du, den här utvägen kommer så att du, du, den kommer så mm. snart så att du kommer att härda ut under tiden. Mm. Och då, då är det liksom... Då har du, liksom vad ska säga, du känner lukten av segen. Mm. Den håller på att nalkas, helt enkelt. Mm. Och, och, och de här löftena håller dig uppe. Så att, det, där är, det här är en guldklimp. Ja, det är kan en, en fantastisk vers. Verkligen. Och då, med, med, tillsammans med Gud, alltså, för jag tänker ibland så här, vad, vad är det jag som behöver veta när jag kommer i olika situationer i livet överhuvudtaget, liksom, så där, där det finns utmaningar och påfrestningar och så. så här. Och det är liksom, eh, vad säger Gud? Det behöver jag veta. Mm. Om han säger någonting om det här, att det här, att jag ska göra det här och det här, eller han vill det och det, och jag kopplar ihop med honom, så kommer jag alltid att vinna en seger med det. Men om jag, om jag inte ställer frågan vad vill han eller vad gör han eller vad har han gör då står jag där ensam, och då står jag liksom inför liksom fiendens hela bombardemang och, och, och har ingen med mig. Och, och Då är det som att jag liksom är utan räddning. Jag skulle kunna få en räddning, men, men jag måste fråga efter honom. Mm. Och det är därför det här med att jag får reda, reda på det här med en enda gång. här. Att jag förstår att det här händer alla, människor, så sen får jag reda på att det är Gud det är trofast. Mm. Och Sen kommer han inte att tillåta att jag frestas över min förmåga. Alltså, då vet jag att nu är det här problemet redan besegrat. Och Sen så sätter jag igång och vandrar på den här vägen. Och så kommer jag till bönen och så ber. jag. Och Allt eftersom jag ber så kommer jag få mer och mer ljus över det. Jag ser klarare ju närmare jag kommer Herren. Bön kan ju vara... Ibland kan man kan ju bara säga hjälp och hjälp och hjälp och sådär. Men, men, men och, och även det liksom verkar till att man, att man vänder sig mot Gud och så kommer man närmare honom. Och det här att komma närmare honom, liksom, det är där uppenbarligen finns och klarheten mm. om hans vilja. Så man det, det, måste dit. Och så. Och Kommer jag dit nu jag snabbt här så, så är det ju inte så mycket mm. liksom, så jag måste bevisa att jag härdar ut i. Men, men, men ja, även om det dröjer, så, så kommer jag det, det här att härda ut det kommer att göra mig stark också. Så Den vandringen gör mig stark mm. för framtiden. Men Det här är, det här är den, den versen. Alltså, det tionde kapitlet i Första korinterbrevet och trettonde versen det, den behöver man lära sig så man inte glömmer bort mm. allt det där Gud lovar. Så kommer man bli mycket oftare det gäller att komma vidare. ihåg den, inte bara nu, när vi Nej, sitter här utan mitt i ja, precis, i ja. en stund liksom, så man, då man memorerar den, stoppar mm. in den i hjärtat, liksom mm. har en sån här, liksom ett, som ett förråd. Där. Och eller så blir den liksom, ibland blir den nästan som en del av rustningen som man har satt på sig. Så, så att den skyddar den när helst, den här närhelst situationen uppkommer. Alltså. Men, och det här får mig lite in på de här tankarna om rustning. Nu vet jag inte om vi hinner det. Vi har vi några minuter kvar. Ja, vi eller? har några minuter kvar. Ja, då går vi till Efesierbrevet 6 mm. och tittar där på, på vad han vill att vi ska göra. Och jag tänker att det här står ju där, liksom en, en sån bra uppmaning. Alltså, och, det är som upplagt för liksom ett, i slutet av ett tv-program, eftersom du börjar med Till sist. Mm, just det. <laughs> till sist blir starka i Herren och i hans väldiga kraft. Alltså det är ju det som vi gör. Vi styrker oss med de här orden så att vi inte kommer att besegras i situationerna som vi hamnar i. Och så finns det då liksom en bild som man använder då för att man ska förstå allt det här som man är utrustad med. Så att inte, inte fienden vinner seger över den. Och det är det här med att ta på sig vapenrustningen. Och en, del, en del har ju sina biblar. så här, Jag har ju en sån här... ju teckning liksom av lite olika delar av vapenrustningen. Här i Bibeln. Som, som är, man, man har bröstpansaret, och man har skölden och hjälmen. Och, och också, så, så har man liksom, och det finns lite olika sköldar här, och så svärdet. Då då. Men det här, Den här rustningen är till för att man ska förstå att man är, att man är beskyddad av Gud. Så att de här beskydden liksom, de tar, de är, består av olika andliga saker som Gud har gett till en. Och eh, nu så, så leker vi så att, säga att det här nu är en, en rustning och en hjälp som ska liksom skydda oss från topp till tå. Mm. Och så eh, står det här, här ta på er hela Guds vapenrustning. Och Det är det som också är själva poängen med det här. Det här tog jag på mig i åratal, varenda morgon. Mm. Sen, sen började jag fundera på varför jag behövde ta på den varje morgon när jag, jag, när aldrig, jag, jag aldrig tog av den. <laughs> Nej, <just det. laughs> så att då blev det liksom så att jag mer sporadiskt sporadisk påminnelse om att jag mm. hade den. Liksom mm. så. Men det, det, var, det var lättare att minnas ändå genom att man tog på sig den varje morgon mm. faktiskt än, än att, det här, att man tänkte på att den satt kvar. Men här står det, alltså, man tar på sig hela vapenrustningen. Och Det är det som är det viktiga. Alltså. Får man inte på sig hela så, så är man alltså sårbar och kan besegras. Men har man på sig hela då är man liksom totalt beskyddad. Och det är det som man behöver vara, ta på allvar. Jag tänker ibland på det kristna livet. Alltså vi är kristna liksom i viss mån. Alltså, vi, alltså i livsstilen, om vi säger så. Vi, lever, vi, lever, vi, vi har tagit emot och vi och blivit frälsta, men sen när vi ska leva då så, så lever vi ganska kristet, om vi säger så eller liksom delvis kristet. Vi tar inte riktigt så här på blodigt allvar att vi måste liksom kliva in helt och hållet i det nya livet med alla dess mm. konsekvenser. Liksom. Och det som om det inte kanske behövs. Alltså det, det räcker inte att jag är, jag är liksom mer kristen än många andra. Men jag är fortfarande inte helt, täckt. Jag bara jämför mig med någon som jag tycker liksom är liksom mm. lite så där. som, är, som är, och jag är åtminstone mer kristen i livsstilen än den. tänker jag. Och Då tröstar jag mig med det, och så tycker jag då räcker ju det. jag ska inte bli fanatisk Men det är precis vad jag ska bli. Mm. Jag måste bli liksom, totalt liksom, brinnande för det här mm. och ta hela saken på allvar, så att jag får på mig hela vapenrustningen och Det är genom det som jag kan stå emot djävulens listiga angrepp. Precis. Vet du vad, Gunnar? Ja? Vi får ta ett till program, helt enkelt. J jaha. <laughs> Kanske. Det, det, Tid, ja, tiden börjar ja. ta slut. Men eh, det var intressant, det här. tycker jag. Ja, jag. gång mm. ja. liksom, man läser det, så blir, tycker man det också själv. Ja. Ja, tack så jättemycket. – Och tack till dig som har tittat. Jag tycker att Det var fantastiskt att det andades så mycket hopp och tro, det här programmet om frestelser. Att även om vi möter så har Gud en utväg. och Han har allt det vi behöver för att, att vinna seger i frestelsen. Tack så jättemycket för att du har tittat. idag och Välkommen åter.